Knappt hälften av de boende i södra Malmö och i Botkyrka känner sig otrygga i sitt eget område på kvällarna. Detta visar en ny undersökning av Brottsförebyggande rådet. Ibland man känner sig lukten hela den här utanför torget här och där, det luktar narkotik. Så jag tror att det alla vet. Polisen vet. Om vi vet, det är klart att de vet också. Man måste komma och åtgärda den här problemet.